Okej, upplägget. Yeah. Vi vaknar. Vi käkar frukost. Vi kör ett stentufft fyspass skulle jag säga. Eller ganska tufft i alla fall. Därefter så beger vi oss direkt till paddelbanan. Så har vi match. Och sen så käkar vi lunch ute vid Lidingö. Sen blir det nog lite golf. Relax. Och sen blir det en match till. 14.00. Därefter blir det lite mer golf. Och sen så ska vi grilla. En bra dag på jobbet. Tycker jag med. Så häng med. Vilket gäng. Tjena David. Hur är det? Det är bra. Det är länge sedan. Vet du vad vi ska göra idag? Nej. Vi visar filtrån om man har snälla fötter. Ja. Ja. Jag var nere på 20,7 inför måndag. Tre hål. Jag var så här. Jag har aldrig gjort en birdie. Alltså aldrig. Alltså den rullade på kanten ena gången. Och då knäckte Simon klubban. Den stannade typ en millimeter framför. Och du vet så här, tre gånger. Hade jag satt de tre birdiesarna så här. Jag har säkert varit nere nu på 19. Vad har man väntat sig idag? Lite hopp och lek inför sommaren kan man säga. Okay. Det blir lite spänst och lite hopp och lite, men lite styrka i början. Ja, sen vi kan få fart på de långa grabbarna. Exakt. Mission impossible guys. Få fart på oss. Flyt inte handleden. Använd armarna. Så. Så. Nu, upp med vänster nu. Så. Och sen när du trycker upp, går du upp med höger nu. Det andra benet ska man upp. De här två girafferna. De här två girafferna är så fucking... Jag ska inte säga något. Men härifrån och kroppen, det är kopplat inte. Aj. Det är motorik, gubbar. Hur mycket fys blir det nu Albin, nu på tiden? Inte jättemycket. Det blir väl 2-3 pass max per vecka. Beroende på hur mycket man orkar och hur mycket tävling och matcher det blir. Mycket bättre. Fuck you, sen. Lätt 3,50 här. Nu när du börjat träna den här gruppen, yep. Är det nytt för dig eller du har... Nej, men jag har ju kört fys innan också, men det är mycket seriösare nu kan man säga. Men det är bättre. Men det är som om du springer. Du kan inte springa så här. Har du sett att springa? Nej. Jag har aldrig sprungit i mitt liv. För att springa snabbt så måste du handla med armarna ju. Är den kvar? Jag har levt på att ta ett steg hela mitt liv. För långa ben, behöver inte springa. Så här, det här. Simon har 10 steg på mittet. Han flyger! Bra. Airtime. Så till Andreas, han ska sluta spela paddeln som drar basket. Jag försöker underhålla fysen så mycket jag bara kan. Men det blir inte alls som en försäsong. Det är stor skillnad. Så nu är det egentligen mer för att underhålla så ofta man kan. Men man måste lyssna på kroppen. Det är det jag gjorde dåligt förra året. Och det var liksom att jag körde bara på. Och till slut så slutade muskler att respondera ibland. Det var där min skada kom fram. Så nu är det liksom så här, när jag väl gör någonting så ska jag göra det 100%. Och känner jag att kroppen är utmattad, trött eller det ena eller andra, så ser jag till att anpassa foten efter kanske hur kroppen mår. Men den här veckan kör vi på. Ja, jag ser det. Fram till idag. För sen så, till helgen så börjar SPT:n. Så idag är sista dagen vi kör fys. Okay. De andra dagarna kanske det blir en lätt löptur. 4-3 kilometer. 3-4 kilometer. Ja. Bara för att liksom hålla igång. Men väldigt lugnt nu. Resten av veckan. På lördag möts de här. Vi möts på lördag.
Det är Top Gun mot Kejo. Rematch! Förra matchen var ganska tuff, va? Ja, den gillar man väl inte att kolla tillbaka på, va? Nej, men vi hade många chanser som vi inte kunde ta. Förhoppningsvis tar vi dem nästa gång. Ja, nu är helgen alltså. Hoppas på det. Ja. Ja, de skulle kunna hoppa längre, grabbarna. Förbi honom! Framåt, framåt! Yes! Nej! Jag är inte så långt ifrån, jag har så korta ben. Exakt. Adam är ny i gänget och jag har hört att Vi har satt ihop ett litet program där. Ja, vi ska köra med han i sommar och så får vi se vad det blir till hösten. Men ja. Det blir intressant att se vad man kan göra med han. Han behöver ju lägga på sig lite. Ja. För han har ju vuxit väldigt mycket fort på längden, så det är lite, ja, det är lite svajigt ibland i vissa lägen. Men det kommer att bli bra. Ja. Han spelar ju sjukt bra padel, så får man igång fysen så tror jag han kan bli riktigt farlig. Nu är det ju tävling, fortfarande mycket tävlingar liksom. Men sen när det lugnar ner. Och när det lugnar ner sig så är väl tanken att köra så mycket som möjligt typ varje dag. Ja. Är det sista ni kör nu eller? Nej, jag tror inte det. Någonting mer. 20 minuter kvar. 20. Myspass ju. Steppa upp här då. Jag ska inte säga något, när jag var i din ålder så krökar jag hela tiden. Bra att du fick med dig på film. Lägg ut det där och tagga alla hans postur. Dina helger skiljer sig lite från Simons gamla helger, eller? Ja, det tror jag. Det är inte så. Jag fyller 18 i år. Så det är... Det är fan 13 års skillnad. 13. Ja. Jag är som vinet. Jag kommer vara som bäst om 5, 6, 7 år. Allting sitter här. Mm. Så då tror jag att de kommer komma ikapp, men nej. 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 När är du ikapp, Simon, tror du? Ett år. Nej, jag vet inte. Men, det är klart man inte vet. Men... Det tar kanske något år. Behöver mycket mer erfarenhet, och, eller särskilt internationellt. Mm. För att komma ifatt. Så det är en bit kvar. Men det kommer. Ja. Han behöver bara ta vanliga steg. Det han inte vet är att han är min framtida partner sen. Jag måste pusha honom lite nu. Vi kör på direkt, eller? Så ja. Kör. Bra. Kom igen.
Ja. Kör. Nöjd med passet? Ja, men det tycker jag. Kämpa på bra. Ja. Sen är det ju sparringpass efter, så vi kan inte tömma dem helt och hållet. Men nej, vi fick igång kroppen lite. Ja. Jag ska spela nu. Ja, just. Mycket bra pass. Mm. Det skulle vara ett myspass där tydligen. Ja. Det är första jag gör. Det är första jag gjort. Jag vet inte, kroppen var ju fan inte... Ja, men du dog väl inte på din första? Albin, ja. Nej, du också. Nej, nu. Ja. Bra. Kommer man igång lite. Hoppas att man är snabbare, men det är man nog inte. Nej. Tar tid. Ja. Ja. Det är bara 2 meter. Nej, du har lite kort bra paddeln, va? Ja. Slipper man värma upp. Exakt. Det är bra alltså. Bara rakt på det. Ja, rakt på. Direkt in. Exakt. Såg du mig förra? Nej, du såg inte. Ja. Nej, bra. Nej, men 13 känns väl ganska bra. Nu såg jag han Gurras igår. Eller så här Gurras. Hej. Kaffe, lite. Oh, ja. Jag tror vi har 8 stycken idag. Så det är perfekt för matchspel. 2 banor. Blir det en match eller? En hel match eller vad tror du? Nej, jag tror det är, kommer nog rotera runt på 2 banor. Ja. Så vi kanske kommer köra ett set, sen byter vi. All right. Så det kanske blir 3-4 set. Ja. Kommer spela. Och här kommer chefen också. Det är bossman. Här är han ju. Det är bossman. Bra spelsnamn. Vad har du gjort i morse? Jag har tränat. Du har också tränat? Förberett mig för en hel dag med de här. Ja. Så jag är redo. Så är det dubbla matchpass och sen lite jobb med målsättning och grejer ikväll. Sen är det som de är här för. Vi ska grilla tillsammans ikväll. Right. Där är de starka. Mm. Det blir en bra dag, hoppas jag. Mer än 2 timmar i natt? Ja. Vi kommer se till att vi spelar. Vi är 4 par då av 3 tävlar tillsammans i helgen. Så minst ett set mot alla uppställningar här nu på förmiddagen. Eftermiddagen, en skarp match. Matchstart 13.30, inbollning. Ni spelar den matchen. Ni spelar 3 set oavsett. Men sen är ni klara med passet. Så har ni dammat av 3 set på en timme, så är ni klara med det passet efter en timme. Så den vill jag ni ska se på som en riktig tävlingsmatch. Med förberedelser och uppladdning. Och så spelar ni den och sen är det klart. Så det är upplägget. Däremellan, ta hand om er. Vad spelar vi om? Det är för mig sen. Det blir fel om jag lägger. Vad fan är min partner? Vi måste spela om någonting idag, gubbar. Vart är min partner? Fan, tävling till helgen. Det där ligger han. Bass på golfen. De två som förlorar mest idag måste springa fram och tillbaka på rampen. Alltså får alla stå och köta. Eller köra sådana här 15 meters intervaller i vattenspridaren. Nu på förmiddagen, en gång per gem har ni rätt att ta bort första serven från motståndarna. Matchpass, dubbla matcher. Eftersom vi tävlar så är det bra att ha det så i vissa dagar. Yes, coach. Thank you.
coach 22. Det är det, kan coach 22, ja. För det är på sin plats att tacka coach 22 som ger oss lite, vad ska man säga, möjlighet, ja, att följa dagarna med teamet, det vi kallar ProSat Work. Så Coach 22 är en ny bokningsplattform. Det är ett gäng goda vänner till mig som har utvecklat ett nytt bokningssystem där man har bakat in egentligen allt du behöver för att administrera din paddel. Så i vår caption här, Johan, ja, så har vi länken till Coach 22 om ni vill läsa mer om detta system. Och jag är helt säker på att vi är framtidens bokningssystem på paddelmarknaden. Så stort tack till Coach 22 som är med och sponsrar de här vloggarna på vår kanal. Mm. Nej, men när du kickar så måste du tänka rakt. Ja, jag ska gå och stå i barn och få den. Det är lite blick. Bara jag måste du med. Det är en blick. Kroppen är inte. Eller taket. Nu ska jag bara veta vad jag tänker. Ja. Går det här? Ja, det är lite break på båda håll tänkte jag säga. Jag gillar kvaliteten, jag gillar fokus. Blanken, det var lite lågt. Ja. Ja. Men idag är det hyfsat då? Taggade pojkar, ja. Yes. Sit. Go!
fan. Vilket lag? Adam och Gustav. De har spelat ihop innan, så det är liksom så här. Version 3 eller någonting. Kan inte riktigt komma över mamma. Nej. Gammal kärlek. Funderar du på Albin? Nej, inte så mycket. Inte så mycket. Du är bara trött. Men du, så är det. På morgonpasset eller? Nej, jag har mycket jobb och så. Ja. Mycket, mycket slit på kroppen. Ja. Så det är bara pannben. Blir det inte någon liksom, paus eller break snart? Eller? Nej, nej, men kör på. Ja, alltså det är ju tävling hela tiden. Det är svårt att stanna. Det hade ju en vecka nu utan tävling. Mm. Men det... Det blir väl. Jag åker iväg och jobbar mindre de nästa kommande två veckorna. Då är det iväg mycket tävlingar lite utomlands. Ja. Så då är det väl ingen jobb. Men det är fortfarande träning och spel. Ja. Men det är jobbet som tar mest. Ja. Är det ditt? Hur gick det för? Första matchen. Första matchen gick bra. Första matchen gick bra. Okay. Ja. Gick jävla bra andra med, men... Gick inte med oss resultat. Hopp. 3-6 va? Mm. Ja. Hopp! Nu har vi Örebro där, vi är här inne. Just det. Hatmatch. Vad tänkte du med skarp match i eftermiddag och vilket sätt du träffade dig? Ja, men att de vet om att vi spelar ut hela matchen och att det är en matchstart och att de kör sina 5 minuters inbollning alltså så matchflikt som möjligt. jävlar. Den böjde sig. Ja, den kändes så. Så att det är en match. Ja, och oavsett om det tar 50 minuter eller en timme och 30 minuter så är passet över där. Så att det blir som en riktig match på tävling. Så likt vi kan komma. Och vi kan möta vem då? Det kommer bli Anton Albin mot Simon och Adam. Sen kommer en kille som heter Erik Nordström som spelar med Willy mot Adam och Gustav. Okej. Okay. För Olle behöver åka iväg och jobba. Ja, det är alltid problem. Ja. Mm. Ja, de här halvtiderna. Ja, exakt. Ja. Sorry Simon! Jag måste vara med på den här då. Är någon som har vunnit alla sina matcher? Men de fick ett handicap nu, så när de servar ligger de under med 0-30. Ja, ja, ja. Spetsa till eller? Ja. Aldrig kommer, aldrig kommer, aldrig kommer! Hey!
Och så får du ut den också, för det ligger blått. Då måste jag ta den. Jag ska bara blotta det så jag går. En liten justering i reglerna man kan göra. Ja. Och här inne då? I'm sorry. Albin ser lite trött ut. Han sa att det var jobbet som var slätet. Fyra rakt här. Kom igen. Det några, blev några timmar. Han var ju på fys i morse. Backa. Vad? Det är mycket kort för varmen. Spring ut! Knack in den! Det var förmiddagen det då. Eftermiddag Adam och Gura mot Norrström vinner. Ja. Anton Albin mot Fabio och Simon. 13.30, 5 minuter Simon. Golf som uppvärmning. Golf som uppvärmning, ja, precis. Nej, men spar golfen till er ni gör som ni vill. Men jag vill verkligen se att ni tar det som en tävlingsmatch. Gick det att spela trots frysen i morse? Det gick bra faktiskt. Det kändes lite när vi bollade in så kändes det som att det skulle bli tungt. Men det var inte så farligt. Nej. Det gick. Ja. Vad säger jag med en sån här dag? Ja, vi är ju bortskämda med rätt många sådana nu. Det har varit sol i 2 veckor. Nej, det är magiskt. Ja. Rakt upp och ner. Och kunna ha en lunch på 2 timmar med den här solen. Ja. Men vet du vad? Jag är faktiskt lite både imponerad och stolt. Vadå? Spelarna förstod att om vi ska spela match om en timme så behöver vi gå in i skogen och vila. Så de ligger nere i relaxen nu. Klokt ändå. Ja, men ja. Långt över förväntan faktiskt. Börjar växa fram små proffs. Ja. Ja. Sen så kommer ju ett bakslag. Bara frågan om vad. Vi vet inte hur det ser ut. Han är relaxen nu vad de gör. Nej. De som brukar hålla låda, de har tränat 2 pass redan nu på förmiddagen. Så det kan vara lite trött. Men det är match. Viktig. Skarp game. Ja. Fisk. Den ser inte pink ut. Det är ju lugnt ju. Nej. Jag har inget disco. Lite. Sen när matchen är slut så har de drygt 2 timmar hopp och lek. Golf eller spa. Är det till oss detta? Det är till oss. Amen. Frågan är om man ska ta ett bad idag. Man får ändå säga att servicen här är inte så dum. Nej. Den är bra. Kan få rätt på huvudarna här inne. Det är ju dagens skånska ord för övrigt. Huvud. Ja, just det. Ja, här inne ska ni köra lite målsättning. Vi jobbar ju med så kallad masterplan
den här grundläggande planen om vad vi vill förbättra, vad man behöver runt sig, vad som är viktigt för att lyckas och så. Så vi ska damma av den planen från i januari och återkoppla på den nu. 6 månader senare är den fortfarande relevant. Mm. Ska vi lägga till något? Ska vi ta bort något? Vad behöver jag göra mer av? Mindre av? Eventuellt sluta med? Mm. Just det. Och lite planering för sommaren. För nu är det ju hela grejen med denna dagen är ju lite get together för oss. Sen börjar alla flyga ut. Många har ju flyttat till Helsingborg för padden, så de åker hem till sina hembyar och städer. Några ska resa mycket med tävlingar. Jag ska vara iväg på en del tävlingar. Också vara på anläggningen i Åhus lite som jag. Så att vi träffas väl allihop först igen i början på augusti sen. Okej. Okay. Tanken. Så vi är det här och sen SPT och sen flyger vi ut lite. Ja. Yeah. Mm. Känner du dig utbildad igen eller hur? Efter lunch och relax? Ja, det får jag säga att jag är. Ja. Det får jag säga att jag är. Jag är på min andra kaffe nu. Man behöver lite kaffe, men efter denna så är jag med att flyga på banan. Ja. Vi förbereder oss för ett riktigt sketet spelschema på tävlingen. Skulle kunna bli så här 2 timmar mellan matcherna. Ja. Faktiskt. Ja, man har biffen kvar lite i magen faktiskt. Jag sitter någonstans mitt emellan magen och halsen. Man goar. Ja. Hur är du då? Känner du dig redo? Har du relaxat? Om 5 minuter. Om 5 minuter? Ja. Mm. Nej, vi har relaxat. Mm. Vad har vi gjort? Riktigt fint. Det är att alla delar sängen här inne. Ja, vi var ju mer eller mindre tvungna där. Ja, du var en av dem som låg där. Ja, vi var väl 6 på 3 sängar där. Ja. Så vi var 2 i varje. Vad sa du skulle göra medan de körde match här nu? Nej, jag ska vara med här en timme och kolla. Men sen kommer en kille som heter Eddie från Lödde som jag ska träna en timme också. Eddie från Lödde? Han är från Lödde. 09, lefty. Ja. Framtid. Du sa han var en av de bättre i Sverige? Ja. Ja, absolut. Jag tror han har vunnit alla futures i år under 14, eller de flesta i alla fall. Mm-hmm. Men en riktigt härlig karaktär. Alltså det leendet han har när han är i en paddelhall, det smittar av sig. Så det är kul att ha tid med Eddie. Han gillar sin sport alltså. Han gillar paddel. Det är i slutändan mycket viktigare än det andra jag sa om att han har vunnit de flesta tävlingar. Kanske är det just därför det går så bra. Så han ska få träna parallellt med när de slutför sitt matchpass. Mm. 06-05. Det är faktiskt juniorpar. Mm. Mm. Sen Adam och Gustav spelar SPT i helgen ihop. Hade en bra förmiddag. Adam och Gustav. Se om de håller uppe det med eftermiddag. Ja. Sen på den här banan har vi ju Albin, Simon och Adam Axelsson. Mm. Mm. Tror vi om den då? Det var enkelt i morse för Simon och Adam, men
eftermiddagarna är Antons tid på dagen. Det här är Antons tid? Ja. Ja, ja, ja. Så spelar vi oavsett hur det går, 3 set. Okej. Okay. Oavsett. Så det är eftermiddagens matchpass. En trippel 6-0 vill man inte vara med om. Nej, inte 3 donuts. Nej. Vet du vad det kallas om det är 2-0, alltså 6-0, 6-0? La Coquette eller vad heter det? Nej, nej. Det är något annat. Nej, cykel. Cykel, precis. 2-0. Ja. Ja. Och så är det donuts 1-0. Jaha, okej. Okay. Salt pinne om det är 6-1. Ja. Allting rätt. Jag är inte helt uppdaterad. Så flyttar ju Billy och Erik också till Helsingborg nu. Precis som Adam gör. Jaha. Så får vi se vad det gör. Ja. Så ja. Fortsätter. Fler och fler. Ja. Kommer hit. Men det ska hålla kvalitet också fortfarande. Det är ju inte så att man... Och dubbelt så många timmar bara för att vi kommer hit dubbelt så många spelare. Nej. Vi jobbar väl på en lösning där. Det finns ju fler tränare också. Hur mycket du fick med från den vinkeln, men det var... Jag fick med allt. Det var sevärd. Ja. Kan man väl säga. Ingen dröm som tränare dock. Det hör ofta ihop faktiskt, att en boll som är väldigt sevärd, det innebär att det är ganska många felbeslut. Ja. Och så här, att man öppnar upp poängen i fel läge. Tror du om matchen här bredvid dig? De? Den är ju sett där 6-0. Så det blir en donut. En donut där, ja. Den här är on serve. 2 lika. Första set. Mm. Men jag gillar det för att jag känner att jag lyckas bygga upp den här lilla matchstämmen. Det är lite, lite stelare, lite mer på riktigt. Ja, det prata om någonting i sidbytena, inte bara... Ja, vad snackar ni om? Jag såg att du snackade med... Ja, men jag ställde egentligen bara frågan var, om vi nu skulle gjort en riktigt skarp taktik här. Vad hade vi gjort då? För vad är det de andra försöker göra hela tiden? Och hur är mottaget? Mm. Det tempo vi spelar i det. Nu kommer vändningen. Ja. William har ju en liten tung 0-6-0-6 mot Gustav och Adam idag. Så allt att vinna. Ja. Kommer tajt.
smyg. Går det för er här borta? Ja, det är tufft när det går ett helvete. Ett helvete? Ja, idag är det en dålig. De flaxar in allt. Alltså. Ja, men ja, det är bara att försöka kriga på en. Vi är cred till dem. De spelar bra eller? Ja, de gör det bra, vi gör det lite sämre kan man säga. Okej, okay. Ja. Ibland är det så. Ja. Ett set kvar. Ja, då vinner vi allt. Ja, morgon. Ni brukar spela ihop här, ja? Eller ni spelar? Nej, inte så, men vi kör ibland. Vi ska börja göra igen. Vad sa du? Vi ska börja spela igen. Okej. Okay. Är det någon speciell taktik ni har märkt som funkar bättre mot den? Eller sämre? Eller? Just nu är det att försöka sätta allt med marginalet upp. Ja. Och så, som det är ganska många dåliga slag nu. Adam är ju i sin livsform just nu. Så undvik han alltså. Okej. Det blir en vändning. Vi får se. Det är mycket roligare när du fick fram oss. Istället för att stå där och blocka. Det är fint. Går det för er då? Tungt. Trött. Kämpigt. Ja, fantastiskt. Underbart. Ja. Härligt. Du kör positiv intervju, jag är inte redo för det. Vi får spela paddel. Vilken dröm, va? Det här är ju magiskt. Som är Eddie. Jajamän. All right. Fabriken. Vad ska ni göra idag då? Nej, men Eddie har ju tävling om 2 dagar så jag ska inte spöka för mycket. Jag vill bara göra så att han känner sig igång och bra. Ja, vi får väl slipa igenom slagen så svärdet är vässat. Exakt. Kanske lite. Jag brukar köra mycket overhead. Yes. Det måste vi inför match, så det får vi ha med. Ja. Men, jag tänkte väldigt mycket på det som du sa, att vara stark och stå emot. Stå emot så mycket. Vi ska väl fortsätta med det, va? Ja, kanske. Vad är det för tävling du ska spela i nu om några dagar då, Eddie? Ja, vi spelar SPT Future då. Spännande. Ja, ska vi väldigt kul. Så idag blir det sådana här clean the shots. Ja, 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 exakt. Ja. Lycka till. Tack så mycket. Utan att bollen når väggen. Lugnt och fint inledningsmål. Thank you.
Va? Vad gör ni med Albin? Han är helt slut där borta. Som vanligt. Han klarar inte av det här. Nej. Han klarar inte av vårt tempo. Han får springa för mycket. Ja. Fortfarande tröttare än trött. Nej, det är för Jolle GMV läggare. Jag har aldrig bussat sig. Jag har bara gjort det med akademin, de vuxna. Jag står och lallar. Det är nu du behöver. Han såg mig. Han såg most. Most? Kallar du det most? Most. Most boost. En patenterad. Men när jag går sönder så tar vi in han. Går det att få er här borta då? Ja, vi är klara. Ni är klara? Det gick bra. Gura MVP. Nej. Gura MVP. Gallet är MVP då. Ja, men det gick vägen faktiskt. Det gick bra. Ja, det var stabil. Ja. Det var det. Så nu är det väl hopp och lekare nu. Innan konferensen. Just det, konferensen. Mm. Utställningar och så vidare. Ja. Nej, men det blir bra. Fick ni tre set eller? Ja, mm. Vad blev det? 6-0, 6-2, 6-2. Ja, ja. Mm. Zooma in och prata med dem om resultatet sen. Han sa att du var i livsfrån. Ja, ja, han var fin. Mm. Han är ofta fin, men. Nej, det var... Säg att det var jättebra. Ja, exakt. Jag skulle säga att det var min lägsta nivå idag. Medioker match. Ja. Nej, men vi brukar spela bra ihop. Ja. Sorry, alltså, sorry. Det är vanligt. Tycker jag. Comeback ihop. Mm. Ja, ni har spelat ganska mycket. Ja, vi har spelat mycket. Ja. Så tog vi ett break och ger oss på det igen. Ja. Jag har saknat till backhand här. Jag vill spela sin tvåas backhand. Ni ska alltså börja tävla ihop igen? Ja. Ja, jag har match på fredag nu. Mm. Ja. Så får vi se hur det här går, om vi kan hålla sams. Ja. Så det blir skoj. Spännande. Ja. Ja. Här då. Nej. Ja, blir det så tyst? Ja, Olsson är trött nu. Alla väntar på något skrik eller något. Ja. Men då var jobb snart med nu. Kom igen, fem till. Just det, när han är klar här då är det jobb. Då är det typ 6.30 till 21. Ja. 4.5 på banan. Men det är faktiskt en jävlig alltså. Den är så tung. Ja, det är framförallt den mentala. Ja. Ut!
Då! Break. Jag träffar högt upp. En till. Ge mig en till. Den då? Det var okej, men det var lite svårt. Okay. Ge mig en till. En till. Yes. Man blir så sugen på golf när Adam man kör. Nu ska David visa hur man slår långt på riktigt. Okej. Okay. Djurigt långt. Ja. Djurigt långt. Jag har säkert en sån räka bara för det. Eller det beror på. Nej. För helvete. Allt är på film också. Det var det. Den är det. Den är så sned. Ingen alkohol, för då spårar gröna.